Thomas, but the highest and best on a burn supper, eh? Makker garaken. Oh, aye. We dacht, we couldn't kill you out of the hacker. Could you hold a guy chef for you? You heen. Ga do it. Hallo smingen, ze gaat vast. Tänk dig, heel kunnen juchten in dag alone, eh? Shoot. För det vrakna någon. Vilket hallar. Hey, så det blir då gaster, eh? Ja, well. Får vi gå alla gaster med det bästa vi går alla gaster, eh? Vet du det? Han ger kaffe, han ger vänner och vi går alla gaster. Bärsen ger alla gaster, och spisen ger alla gaster. Jag kan känna gaka en lusen nagel Lach och nattrakon. Hej, det sitter det bara. Har vi snickar det gröna kanske? Hedgehog. Jag har känt bun med det. Hej, vi har nolla duvet. Åh, får det här fallat? Hej, om det då ska vi dyna smunkre, Patrik Post och Holmstad. Patrik Post? Och sådana vi gett smunken sin. Vad lustigt vid de hus. Och kan en kåta för kippak. Kaffe. Han är mig. Ja, nej. Han är smunkre väl? Han hjälper här. Och skyddas mycket match då. Vi har henne kort kolla för fälka med en jämmal. Go! Gå smunken. Drop it. Burn.